Välkommen till Samhällsskolan. Här finns det många grejer att göra. Om du inte har någon skola som du tycker är bra, kom hit varje år på öppet hus. För då kan du kanske få en plats. Här får man ha datorer och massa av grejer. Det står till en Samhällsskolan. Det är inte Oxfordhuset. Det är bredvid. Bredvid Lidl. Om du inte har någonting att göra varje dag, gå på fritids. Om du inte har någon fritids, vad ska du göra då? Finns det ingenting att göra? Men du vet ju att det finns mycket att göra på fritids. Börja på fritids! För typ 70 kronor. Jag vet inte. Det bara är så här. Ja, hejdå. Hej, jag heter Tobias Rosenqvist Leijon. Och jag mår bra varje dag. Och alla mina klasskompisar heter Samir, Sebastian, Anna G, Anna L, Amanda H, Amanda HT, Noemi och Samir, nej, inte Samir. Jag har redan sagt det. Samuel, Denise, min fröken heter Anna Karin och Ann-Marie. Hej då. Tja bara. Hej, jag heter Tobias Rosenqvist Leijon. Och all mat i skolan är bra. Och jag är 8 år. Jag gillar World of Warcraft. Och så har jag spelat många spel i hela mitt liv. Och så spelar mina klasskompisar. Hej då.